Välkomna till ännu en reaktionsvideo här på Riks med mig, Rickard Sörman. Idag ska vi titta på Agenda. Söndagen den 18 februari så hade Agenda på Sveriges Television ett inslag om det så kallade könsgapet. Det är ju så att män och kvinnor tenderar numera att rösta olika. Män röstar höger och kvinnor röstar vänster. Och Detta är tydligen framförallt synligt då bland unga män och kvinnor. Och enligt vad jag har hört så ska detta ha framställts som ett problem på Agenda och problemet var framför allt att män, unga män, tenderar att rösta höger. Det är vad jag har hört, återigen. Jag har inte sett det här programmet nu. Jag såg bara någon minut i början. Sen så bestämde jag mig för att nej, men jag tittar inte förrän jag gör reaktionsvideon så blir reaktionen än mer autentisk. Så att vi slår på helt enkelt så ska vi se vad vi får här. Yes. Då ska vi se, där ska vi gå och sen så ska jag göra sådär och sen så kör vi. Så ska det handla om det så kallade könsgapet. En trend som märks i många länder är att unga män och unga kvinnor glidit isär politiskt. Under Sveriges drygt hundra år av demokrati så har män och kvinnor aldrig röstat så olika som i det senaste valet. Detta antyder ju faktiskt att de politiska motsättningar som vi har idag har kanske till viss del med det manliga och det kvinnliga att göra. Det kan vara så. Kvinnor röstar i högre grad vänsterliberalt och män högerkonservativt. konservativt. Största skillnaden mellan unga män och kvinnor i åldrarna 18 till 25 år. Det är onsdagsbubbel på kårhuset Korallen vid Linköpings universitet. Linköpings universitet som är ett universitet som har en ganska tydlig vänsterprägel på mycket av sin verksamhet, vågar jag säga. På en del av verksamheten i alla fall. Dagen till ära, alla hjärtans dag-tema med bland annat pannkakor på menyn. En, två. Det kom fler. Två till. I köket står studenterna Elvira Eke och Melko Johansson. De tillhör åldersgruppen som ideologiskt står längst ifrån varandra. Jag skulle säga att det stämde in rätt bra det jag bodde förr, i ett lite mindre ställe. Då skulle jag säga att nästan alla mina kompisar var rätt konservativa. Det bara blev så, för det var liksom en norm i den gruppen jag hade. Aha, ja, det bara blev så att man röstade konservativt för det var enormt i den gruppen man hade. Snacka om att det redan här nu när han talar, att han är omedvetet påverkad av det narrativ som har varit dominerande i samhället och, han, och han, som han känner att han behöver passa in i, som han faller in i direkt. Är man höger så gör man det bara för att grabbarna gjorde det och då gjorde jag också det ingenting om att det kanske finns god anledning till att man gör det. Utan direkt så är det så att, att det, till att börja med så är det ju den unge mannen som uttalar sig först som att det är han som är intressant, inte kvinnan. Och så får man höra varför då unga män röstar konservativt och då är det för att det är norm i gruppen och alla andra gjorde det, grabbarna gjorde det och då gör man det också. Det är det intryck man får här. Direkt så har vi en ideologiskt präglad vinkel på inslaget. Det här känns som en öppen dörr att slå in, men kan ja. inte reva lite det här med att man har sina forum? Alltså man, alltså förut så fanns det ju med att alla tog del av samma nyheter men nu kan man liksom mer välja själv, typ, vad man vill ta del av. Och man kan mer typ stärka sin egen åsikt man redan har. Jag håller med. Jo, okej, okay. filterbubblorna ja. Man undviker de som man inte har så mycket gemensamt med och talar bara med de som man har gemensamt med. Men det skulle i så fall gälla allting och det behöver inte bara gälla det här med manligt och kvinnligt. Uh, så att, ja, jag vet inte riktigt om det är någon relevant förklaring här. Det känns faktiskt som att diskussionerna mellan de olika extremerna har minskat och man tar liksom del av samma åsikt som en själv. Ja, men det stämmer kanske till viss del. Till viss del kan det stämma möjligtvis. Att på, på nätet så umgås vi. Vi finns gärna på de olika forum där vi får våra åsikter bekräftade och där vi tycker att vi lär oss någonting. Så, så är det nog. Ja, i valen 2018 och framförallt 2022 hände något. Kvinnor röstade fortsatt till vänster och mitten medan männen röstade allt mer till höger. Uh, Okej. Okay. Kvinnor röstade fortsatt vänster och mitten medan männen röstade allt mer höger. Men i så fall så hade ju kvinnor då redan röstat vänster. Eller hur? Det där lät ju märkligt. Att det bara var den ena gruppen som hade förändrats, inte den andra. Förstår ni vad jag menar? Det där, det där får jag inte riktigt ihop. Kvinnor röstar som vanligt, men män röstar allt mer höger. Men i så fall innebär det att kvinnor redan har röstat vänster. Tittar man på förstagångsväljare är mäns kliv åt höger ännu större. Den där förstår jag inte ens vad det betyder. Vad säger färgerna? Vad är höger? Vad är vänster? Det kanske är jag som är korkad, men jag förstår faktiskt inte vad det betyder. Jag tror att eh, killar på sociala medier har ganska tuff jargong. Notera att de fortsatt bara pratar om killar, män. Eh, de... En tuff jargong, sa han det? Underbart. Är mäns kliv höger ännu större? Jag tror att eh, killar på sociala medier har ganska tuff jargong och eh, drar åt väldigt sär starka åsikter eller väldigt... Då tror jag att man blir påverkad ju hur man röstar också, för att man väljer det. Typ. Ja, okej, okay. nu är vi verkligen inne i schabloner här. Återigen, precis som jag sa förut, de är liksom vana med det här dominerande feminina paradigmet. Men, ja killar, de är lite så här grabbiga och de vågar inte vara mjuka och fina så att de hänger på det här tuffa sättet att prata och därför röstar man höger. Ja, det är ett problem då. Man talar fortfarande bara om killarna här som ett problem. Man talar inte om de unga kvinnorna. Ja, det blir så att man ska behålla en roll i en grupp... Behålla en roll i en grupp. Alltså, de säger bara de här sakerna som de har fått lära sig i, det feminiserade, i den feminiserade skolan. Man gör någonting för att behålla en roll i en grupp. Så eh, kanske man följer gruppen snarare? Följer... Ja, Och det är därför man röstar bli konservativ då, inte för att man har ett autentiskt känsla för att det som är konservativt kanske är rätt för mig utan att vara konservativ idag det är att bli offer för ett grupptryck. Det är så det framställs här. Extremt, extremt vinklat och extremt feminint skulle jag också vilja säga. Det är vad man själv tycker. Jag tror att killar är lite mer logiskt lagda. De tänker mer på ekonomin, eh, vad som gynnar dem att kanske inte betala mer skatt och spara på det medan tjejer tänker mer på tänker mer på att skatten går ändå till vården, går till skolorna. Ja, men det var i alla fall någonting om, om tjejer där, om kvinnor. Och det var ju den här grejen då att män tänker mer på, ja som ni hörde, ekonomi. Då tänker de ju mer på den här moderata högen snarare än sverigedemokratiska högen kanske. Och att kvinnor är mer intresserade av vård och så där. Ja, möjligtvis. Det kanske kan stämma. Det är ju så man brukar säga i alla fall. Okej. Okay. Kvinnor har länge legat till vänster om män. Kvinnor har länge legat till vänster om män, så det har redan funnits en skillnad då alltså? Det har bland annat förklarats med kvinnors etablering på arbetsmarknaden och att kvinnor i högre utsträckning arbetar inom välfärden. Ja, just det. Kvinnor arbetar in, inom offentlig sektor, inom välfärden. Och, och Det stämmer säkert att det kan ha med det att göra. Det finns andra förklaringar också. En annan förklaring är att kvinnor är mer konservativt lagda än män. Egentligen, den dimensionen får de antagligen inte med här. Och Att vara konservativ idag, att vilja bevara den rådande ordningen, det är att vilja bevara det PK-samhälle vi har. Och det, Då tycker man att Magdalena Andersson är en garant för det och så vidare. Det är en modern variant av att vara konservativ här och nu. Vi ändrar ingenting. Vi gör som alla säger att man ska göra. Varför män i de senaste valen valt att gå höger ut finns det hittills lite forskning kring. Ja, okej, okay. så det är fortfarande så att det är männens förflyttning. Menar de det här med att Sverigedemokraterna har dykt upp kanske? Det är väl det som gör då att de menar att män har gått höger? Ja. Statsvetaren Jakob Albom, som skrivit en rapport om könsskillnader i valen de senaste hundra åren, tror att stora politiska händelser spelar in. Under det senaste decenniet har vi varit med om den så kallade flyktingkrisen, eh, metoo-rörelsen, eskalerande gängvåld, vi har sett eh, klimatförändringar. Eh, och det tycks som att eh, de här frågorna, i de här frågorna så har kvinnor och män dragit olika slutsatser kring utvecklingen och vilken politik som är bra att bedriva för att komma till bukt med de här problemen som vi ser. Mm, avdelningen Självklarheter. För just bland de yngre ser vi den här stora skillnaden. Ja, det är ganska svårt att svara på varför vi ser de eh, största resultaten just bland de yngsta. Eh, klart är att utbildning har eh, en faktor i det här. Eh, unga flickor får bättre betyg än de unga pojkarna och tenderar att utbilda sig, vidareutbilda sig i högre grad än, eh, än männen. Högre utbildning korrelerar med gröna och vänsterlutande värderingar. Ja, <laughs> ah, jo, men så är det ju säkert. Men eh, vad bra, ja, alltså, det, alltså jag hade kunnat prata i timmar om det där. Herregud. Det, I princip det det så så att är finns ju ingenting som man blir så dum av som av utbildning om, om jag ska eh, liksom eh, hårdare det. Och det beror i grund och botten på att man tappar kontakten med intuitionen och istället lär sig några koncept. Och så använder man de koncepten, de begreppen för att förklara verkligheten. Egentligen så är de begreppen totalt otillräckliga för det mänskliga logiska tänkandet, det vetenskapliga tänkandet, det är så fragmenterat. Det ger sig bara in på ofta väldigt begränsade perspektiv medan den här grundläggande intuitionen för saker och ting, den har, ju, har vi fått med hjälp av evolutionen. Det är den som hjälper oss att överleva trots att vi inte har läst på universitet. Och den kan ofta vara mycket mer subtil i sin enkelhet än den här kunskapen som man har fått via utbildningen. Så jag är väldigt utbildningsskeptisk ur det här perspektivet. Sen så är det bra med utbildning och ur andra perspektiv, naturligtvis. Sen så är det en fråga om sociologiska saker också. Det är fint att vara vänster. Det är fint att vara miljöpartist. Det är fint att vara socialdemokrat. Och sen Varför är det så att kvinnor utbildar sig idag och inte män? ja, och kanske för att mycket av den här utbildningen är fullständigt meningslös och att män känner att det här är ingenting för mig. Det här passar inte mitt sätt att leva, det passar inte mitt sätt att tänka. Det här är bara meningslöst trams. Jag ska utbilda mig och sen så ska jag sitta som socionom någonstans på, en, på ett socialkontor och hantera en invandring som jag inte vill ha någonting att göra med. Så tänker ofta män och män har ofta rätt också på den punkten. Det finns mycket att säga om det här. Så det sammanfaller här med, med det här könsmönstret. Men deras perspektiv är det blir ju då att välutbildade människor som tänker mer och som kan mer och som har verktyg för att förstå och tänka, de blir vänster medan outbildade, okunniga krakar, de blir höger. Mm, lite glada tjejer där. Skillnaden mellan unga kvinnor och män syns även globalt. För några veckor sedan presenterade Financial Times data som visar att det ideologiska gapet i åldern 18 till 29 år ökat kraftigt i flera länder, bland annat i USA och i Tyskland. Mm. Tittar man Rimligtvis har det att göra med att det moderna samhället, alltså om man jämför det västerlandet idag med västerlandet för hundra år sedan, så finns det en av alla stora skillnader som finns, det är ju att kvinnorna har tagit plats i samhället, i yrkeslivet, i politiken, i alla yrkessfärer, rösträtt och, och allt det här och att Det också då har förändrat samhället till viss del, till det positiva men kanske också, ur vissa perspektiv, för män framförallt till, till det negativa. Och att män nu börjar reagera på det. och Därför blir den här skillnaden mellan det manliga och det kvinnliga den får nu en politisk dimension som den inte hade förut, när det i princip bara var män som styrde politiken. så Svårare än så är det väl inte. Från västvärlden syns också en ideologisk skillnad. I till Nej, exempel Sydkorea, Sydkorea är gapet ännu större. Jaha, Om man har jätteolika så här, tankar eller åsikter och syn på det så kanske det liksom, orsakar liksom, en vi-och-dom-känsla. Liksom. Kanske polariserar alltihopa mer. Nu dejtar jag ganska mycket och det är en sån här fråga man sitter lite nervös med vad de röstar på. Eh, och Nu vet jag någon som till exempel är moderat. Eh, och Det är lite så här. Fasen, nu pratar vi om pengar? Hur pratar vi om sjukvården? Ja... Uh, yeah. jag <laughs> ska inte kommentera det. Jag tror inte man kan vara ihop helt om man har alltså, helt spridda värderingar. Men samt, det finns samtidigt Det ju förhållanden som man pratar inte om eh, vissa saker. Så det spelar väldigt roll individ till individ och par till par. Så att säga. Ja, det där är ju ett specialämne. Då, liksom, alltså kärlek över de ideologiska eh, skiljelinjerna. Det kan vara komplicerat. För det handlar inte bara om synen på pengar, det handlar om så mycket mer. Så mycket mer. Okay. Mm, Lukas Gottsen, professor i barn och ungdomsvetenskap vid Stockholms universitet är med oss. Lu Jag ska Välkommen. Lukas Tack så gott här ja, Vi det många tankar där kring att dejta Professor. över ideologiska gränser. Det här är något som unga idag alltmer måste förhålla sig till, eller hur? Ja, det verkar så. Absolut. Ja. Och, äh, aldrig tidigare har det varit så stor skillnad i politiska åsikter mellan män och kvinnor som idag. Och, du pratar om tre områden som kan förklara varför unga svenska män går och har gått högerut. Vi ska titta på några av dem, bland annat arbetsmarknaden. Återigen det här om att unga män har gått högerut. Varför frågar de inte varför unga kvinnor röstar vänster? Det är väl ur mitt manliga perspektiv då ett mycket större mysterium än att unga män har gått högerut. Jag menar att unga män idag röstar konservativt, det är ju ganska lättförståeligt. Vi kommer ju få höra andra förklaringar här snart naturligtvis. Men att unga kvinnor röstar vänster, det är väl snarare ett stort mysterium med tanke på vad det har gjort med vårt samhälle. Och då tänker jag alltså på att unga män röstar naturligtvis konservativt för att konservatismen nu står för ett återupprättande av, av vår, vår svenska liksom självkänsla, och vår självmedvetenhet och vår stolthet. Det här är vårt land, det här ska vi bestämma och det ska vara ordning och reda. Det, det är väl självklarheter. Men varför håller kvinnor fast vid vänstern med tanke på vilket samhälle som de ger oss? Men den frågan kommer nog inte att ställas här. Den förändringen spelar roll. På vilket sätt då? Alltså det kan åtminstone delvis spela roll. Och det vi ser är att det är, som vi hörde i inslaget, också, ganska stora arbetsmarknadsförändringar där klassiska manliga arbetaryrken har till stor del försvunnit. Tjejer pluggar vidare i högre grad än killar och så. Mm. Eh, och det här gör ju då att eh, tillsammans med en ungdomsarbetslöshet, gör att det, är du en ung man idag så kan det vara ganska svårt att leva upp till klassiska manlighetsideal som att försörja dig själv eller en eventuell framtida familj och så vidare och skapa just en känsla av otrygghet och oro. Samtidigt ska man också kunna säga att det här gäller väldigt mycket internationellt, eh, exempelvis det vi såg i USA kan förklaras delvis med det. I en svensk kontext har vi hög ungdomsarbetslöshet, men män har faktiskt lägre arbetslöshet än kvinnor. Så frågan är kanske inte alltid om arbetsmarknaden, hur den ser ut, spelar så jättestor roll eh, alltså i praktiken, utan det handlar mer om känslan av otrygghet och osäkerhet i relation till framtiden. Mm. Alltså, känsla av otrygghet och osäkerhet, då blir det alltid det där att man gör en... en att, att man, när man försöker förklara då varför människor blir konservativa så är det alltid att det beror på att människor är otrygga och osäkra. Det blir liksom ett problem. Man har det inte så bra som man borde kunna ha det och därför så blir de konservativa. Ganska nedlåtande. Men om jag förstår honom rätt, jag håller med om hans grundläggande analys och mitt sätt att formulera den, den skulle låta så här. Arbetslivet i Sverige har feminiserats. Manliga yrken har försvunnit bort, ett manligt sätt att arbeta har också försvunnit i stor del, kvinnor har kommit in i flera yrken, det finns färre arbetsplatser med bara män där män får känna att de har en egen sfär, att det inte finns några kvinnor och då blir det en reaktion på det. Och då börjar män känna att det här, det här är inte bra och de känner instinktivt att vissa partier står för det manliga, står för det mer traditionella och då söker de sig till de partierna. Ja, absolut. Så arbetsmarknaden är en sak, men också feminism och jämställdhet spelar roll. På vilket sätt då? Men framförallt så handlar det om att feminism är en slags syndabock kan man säga, för eh, olika grupperingar och debattörer. Och... Ja, ty typiskt då, att kritik, man gör, då, då framställs eh feminismen som en syndabock, som om det aldrig skulle vara relevant att kritisera feminismen till exempel. Det är klart att många unga män som har matats med den här feminismen är spyfärdiga på den. Vi såg ju här i början hur de här unga killarna som pratade, hur de, deras sätt att tala var programmerat av den här vänsterfeminismen när ja, de pratar om den här grabbigheten som gör att man blir konservativ och sådär. Det, det, det är ju ett sätt att tala som de har lärt sig i den här vänsterindoktrineringen som de har fått i skola och i massmedia. Så att det, här avlegitimerar man den rimliga kritik som finns mot feminismen och där man skyller till mycket av saker som vi som, som män drabbas av eller utmaningar för killar exempelvis då att killar eh, pluggar vidare i lägre utsträckning eller får sämre betyg än tjejer. Är oftast förklaringen till det, feminismen har gått för. Ja, visst. Det är en jättebra förklaring om man tar feminismen i, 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 i en bred kontext. Även i bred betydelse, bred bemärkelse, även i en smalare bemärkelse. jag menar Den rena vänsterfeminismen, den är ju rent manshatande. Det, det, det är helt uppenbart. Men sen även generellt då, om vi tar så vis att samhället har feminiserats i ett större grad och att feminina perspektiv framställs som normala. Det ser vi ju i det här programmet. Det här programmet är en illustration av det. Man talar om könskapet, skillnaden mellan män och kvinnor. där man diskuterar? Jo, varför männen röstar höger. Man diskuterar inte varför kvinnor röstar vänster. Det är ju en illustration av hur vårt samhälle ser ut idag. Att det feminina tas som det normala. De feminina perspektiven beskrivs som de självklart korrekta perspektiven. Det manliga beskrivs som en anomali, en, en, någonting som är onormalt, någonting som måste förklaras. Och, sen, och när man då sen talar om feminismen som ett problem, ja då är feminismen en syndabock. Man avlegitimerar fullständigt mäns vrede, mäns irritation mot feminismen och det feminina perspektivens dominans som vi ser en illustration av i det här exemplet. För långt. Mm. Så. Eh, och så, och det är liksom att istället för att prata om ganska komplexa politiska system eller ekonomi så har vi en tendens att gärna prata om kanske eh, enkla, binära saker om, om, som är rätt eller fel. Så, mm. ja, just det. så där låter det alltid när vänstern inte vill prata om problem. Att man ska inte, det ska inte vara för enkelt. Det är för enkelt att skylla på invandringen och, och så här barnsligheter. Ibland är det faktiskt ganska enkelt. Det betyder inte att de enkla problemen Liksom löser, all, löser allting. Det är inte så att allting i världen skulle bli bra bara vi inte hade massinvandring eller bara vi inte hade den här vänsterfeminismen. Så är det inte. Det finns mängder av problem som vi i alla fall skulle behöva möta. Men vissa problem i samhället går att beskriva med hjälp av enkla motsättningar och ibland bland är det relevant att göra det. Men det förnekar han ju här och det är typiskt då när man inte vill ta in i en fråga. Och, eh, ibland hör man begreppet... Varför blundar han så mycket? ...nollsummespel användas i det här sammanhanget. V vad menar man med det? Ja, lite ledande fråga där. Sådär. Ja. Ja, men det är helt enkelt att, att, att rättigheter som ges till andra grupper per automatik kommer att liksom försvaga uh, rättigheterna för en annan grupp, i det här fallet män gentemot kvinnor eller män gentemot hbtq-personer och liknande. Och det här st ja, alltså, stämmer ju inte riktigt då förstås. Nej visst, och det där är också... Snack, är det Expo som har liksom instruerat honom hur han ska tala eller? Det där brukar man ju prata om också när man, ska, när man ska vända sig mot invandringskritiker. Ja, men det är väl inget nollsummespel? Bara för att de kommer hit så betyder inte det att de tar ifrån dig några rättigheter. Jo, men i någon mening så är det faktiskt ett nollsummespel. Jag menar, om det är så att kvinnor har satt sin prägel på samhället mycket mer idag än vad de gjorde för hundra år sedan, då betyder det att män inte i samma grad, inte i lika hög grad sätter sin prägel på samhället. Det är faktiskt så. I den betydelsen så är det i någon mening ett nollsummespel. Vilka påverkar vårt samhälle? Vilka kommer till tals? Vilka personer sitter som journalister på Agenda i SVT och styr den information som kommer från public service, vilka forskare kommer in? Om de inte är höger så är de vänster. Alltså det, det, på, det spelar faktiskt roll vilka människor som släpps fram, som får prägla samhället. Men det förnekar man då genom att ta det här med att jo, men det är inget nollsummespel och så vidare. Det är bara trams alltså. Det är luriga argument, de kan vara svåra att bemöta, men det är argument som handlar om att man kringgår de verkliga problemen. Men däremot det man kan ta fasta på är att om du är van vid att ha historisk ganska dominant position i samhället så kan jämställdhet eller jämlikhet upplevas som diskriminerande och som ett hot mot den egna positionen på olika sätt. Och det... Ja, men Det är väl självklart. Absolut, det, där har han ju rätt. Och Jag förnekar inte att män tidigare har haft en dominerande position i samhället. Absolut, det är ju helt uppenbart. Eh, men han motsäger sig själv här. Eh, och om det sen förändras... Om, man, om män inte sätter sin prägel på skolan längre, exempelvis, utan kvinnor gör det ja, men då kanske det inte passar män lika bra längre. Nej, visst. Men då har ju de manliga värdena fått ge efter, fått vika undan. Och då, och då kommer inte män kanske eventuellt då till sin rätt på samma sätt uh, som, som det var tidigare. Precis som kvinnor naturligtvis tidigare kanske inte kom till sin rätt i det mansdominerade samhället. Sen får man ju fråga liksom vilket som var bäst. Uh, ja, jag vet. Det är vad forskningen visar på är ganska vanligt varför. Ska man behöva forska om det? Ja. Eller män då röstar höger? Mm. Ja, men det är inga förklaringar, det är bara banaliteter. Och Sen spelar också den romantiska marknaden, eller den sexuella marknaden en roll, och den har förändrats. På vilket sätt spelar det här roll? Ja, men för, för allt så handlar det om att... Alltså, jag ska bara förtydliga. Att jag har, I grunden så är det så att det han säger. stämmer nog. Men han försöker förminska, så upplever jag i alla fall betydelsen av det faktum att vårt vår samhälle har feminiserats. Låt oss säga att vi skulle ha ett samhälle som präglas av en balans mellan manliga och kvinnliga värden. Det borde ju kanske vara det som hypotetiskt sett är idealet. Så kanske det är så att skolan till exempel, det offentliga samtalet, public service, kyrkan, en mängd institutioner, idag har en kvinnlig prägel snarare än en manlig prägel i Sverige. Och att det är det som män känner och att man försöker då återupprätta en balans genom att rösta på partier som i någon mening står mer för det manliga än för det kvinnliga. Det är väl där någonstans vi ska förstå det här. Att, att de grupper online och rörelser online och, och som lockar unga män Eh, förklarar eh, väldigt mycket och kretsar väldigt mycket kring just den sexuella marknaden. Alltså, hur ska jag kunna få en tjej? Eller hur ska jag kunna få, liksom, eh, få en romantisk relation och så vidare? Och i de här platserna så, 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 så hittar vi ganska snabbt en tydlig polarisering men också en sexism och misogyni på olika sätt där unga... Eh, misogyni, det är ett kvinnohat alltså? Män radikaliseras till ganska extrem sexism och, och, och liknande. Det här har funnits under många år men kanske blivit mest tydligt sista åren med exempelvis Andrew Tate och den typen av uh, alfa-influencers. Men... Oj, ska vi göra oss in på det där ämnet eller? Det finns ju någonting på nätet som kallas för the manosphere som ni hör då säger framförallt amerikanskt som på olika sätt och ur olika perspektiv försöker påvisa vad man anser är ett manligt lidande i det moderna samhället. Det kan handla bara om konkreta råd hur man skaffar en kvinna och hur man liksom gör sig attraktiv på kärleksmarknaden, äktenskapsmarknaden, den sexuella marknaden som man sa, är en bra sagt. Eh, och, och det är väl en sak, men så finns det också många som har en väldigt kritisk syn på det som man då ser, ser som ett feminiserat samhälle. Och Framförallt i USA och då så handlar det mycket om det här med skilsmässor, föräldraalienation, vårdnadstvister där man anser då att det moderna samhället premierar kvinnor framför män och att män ofta utnyttjas av kvinnor. Det finns ju, och man drar ju ofta den här siffran då att om 50 av alla äktenskap slutar i skilsmässa så är det 70 av de här skilsmässorna har initierats av kvinnor. Det är alltså kvinnor som vill skilja sig från männen. När männen inte är intressanta längre, man behöver dem inte längre, man kanske har kommit ifatt ekonomiskt, man har tröttnat på dem, då gör man sig bara av med dem helt enkelt. Uh, och då heter det från kvinnor, ja men det är för att de inte är så intressanta längre. De är soffpotatisar och de gör ingenting och de har tröttnat. Det som, uh, det, det som inte riktigt stämmer överens med den teorin, att det då skulle vara uh, männens fel, det är den statistik som lär finnas, vi får be bekräfta det att kvinnliga homosexuella par, där skiljer de sig mycket mer än bland manliga homosexuella par. Så kvinnor är mer, tenderar mer att tröttna, att vilja gå vidare, än vad män gör. Män tenderar mer att vilja behålla äktenskapet. Och Det är ett av de här perspektiven då som kommer fram i den här manosfär som ofta är väldigt kritisk mot kvinnor, mot kvinnlighet och mot det moderna samhället som på olika sätt premierar kvinnliga värden, kvinnliga perspektiv framför manliga perspektiv. Ja, alla får väl bedöma det här utifrån sina egna livserfarenheter. Men jag tänker på personer som Andrew Tate till exempel. Eller... Man drar alltid Andrew Tate. Jordan B Peterson. Som... Jordan B. Peterson, Man blandar ihop dem, Alltså de lever i två skilda världar. Jordan B Peterson, han är ju en ärkekonservativ man som har hållit ihop med samma kvinna hela livet och som tycker att människor som lever Polygama människor som går från partner till partner är psykopater. Och Andrew Tate han är ju mer, som ni kanske känner till det här, liksom att en man ska alltid vara en man och en kvinna ska inte komma och snacka och en man ska ha flera kvinnor. Alltså De lever i totalt olika världar. Det är ju två tongivande röster inom den här sfären. Vad är din bedömning? Har de pikat eller kommer de hålla sig kvar? Går det att säga något om det? Jag bara, måste bara notera, man pratar alltså ingenting om kvinnor här. Kvinnor är inte ett problem, utan det är män som ska diskuteras och som ska problematiseras och som ska förstås. Noterade. Noterade. Det säger mycket. His Peterson och Tate kommer väl, nog, troligtvis försvinna. i alla fall De är inte lika, eller lika mm, viktiga så att säga säga. Men eh, den här typen av personer kommer fortsätta att komma, tror jag den här typen av personer. Så liksom reducerar man en, en framstående person som Jordan P. Peterson. Den här typen av personer. Liksom. Ja. Alltså om hundra år och så, om, när man om hundra år resumerar vår samtid och man talar om de dominerande intellektuella som satte sin prägel på vår samtid, det tidiga 2000-talet, 2010 2020-talet, då kommer man nämna Jordan Peterson. Den här killen, vad heter han, Lukas Gottzén, kommer ingen att nämna. Så är det. Ingen av alla de akademiker i Sverige som sätter sig lite över Jordan Peterson, småler lite grann och kallar honom för den här typen av personer kommer att bli ihågkomna av historien. För de som är lite bildade, de kanske har hört talas om det franska 1700-talets stora filosofer, Voltaire och Rousseau till exempel. Vem kan nämna deras motståndare idag? Ingen. De bara försvann bort från minnet utan det är de originella, nydanande tänkarna som provocerar och som skapar nytt, som skapar rubriker. Det är de man kommer ihåg. Ja, Verkligen. Och Det handlar ju väldigt mycket om att så länge den här konflikten finns, att säga, och de här utmaningarna finns, så finns det någonting att ta av och, och man kan locka unga män och det finns också en marknad. Vi får inte glömma att Andrew Tate exempelvis har ju tjänat pengar på det här och, Andrew, och Jordan Peterson tjänat pengar på det. Så det handlar ju om väldigt mycket om den här logiken som finns i sociala medier med en -kultur, helt enkelt. Och att man ska se det här, man ser på de här siffrorna då att det är en utveckling som rör sig över många länder. Mm. Det är globalt. Ska man förstå det som att det är sociala medier som spelar roll? Eller vad? Sociala medier har naturligtvis en viss betydelse, men det grundläggande problemet... Vad, alltså den, vad det handlar om i grund och botten är att vi nu får en väntad och naturlig reaktion från den västerländska manligheten på kvinnlighetens nya framträdande roll i samhället. Det är det det handlar om. Det är inte konstigare än så. Det är väntat, det är naturligt, det är eh, sunt. Det är sunt och det är bra. Det är bra. Ja, vad För annars så kommer vi få sitta med det här i hundra år till. Det beror på att det inte bara är enskilda länder utan en tydlig tendens? Ja, men internet och sociala medier spelar roll i den bemärkelsen att, att man kan möta andra unga män i samma situation eh, och eh, utmana och, och, och radikalisera varandra på det sättet och så. Alltså det här är bara trams. Den här typen av förändringar i synen på manligt och kvinnligt, den här typen av ideologiska förändringar, de har alltid ägt rum i, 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 i alla fall i vårt västerländska samhälle. Det skedde på 1700-talet, 1800-talet, omvälvande förändringar i synen på vad samhället är, hur det ska styras och de hade inget internet. Alltså det är fullständigt irrelevant. Men sen är det också... Det kanske går lite fortare, möjligtvis. Men franska revolutionen gick fort än med. Det är liknande processer i många västländer, så, eh, som i princip det jag beskrev. Så, I vissa länder så har det specifika kopplingar, då, till exempel som en backlash till metoo, som det är i, i och till, mot sexuellt våld, antisexuell våldkampanjer som exempelvis eh, i Sydkorea. Eh, men på det stora hela så är det som liksom ett fenomen vi ser världsvitt idag och inte bara väst som handlar om, om också att det här går ihop med en högervåg. Eh, som... och högervågen är ju också naturligtvis en väntad och naturlig och sund reaktion på vänsterliberalismens dominans som kanske har vad man kan kalla då någon form av feminin prägel. Och Som jag förstår det där så handlar det grundläggande om att den nya konservatismen är en västerländsk självmedvetenhet. Det kanske inte är bara västerlandet, förresten, men det är vi som mest av allt. Och att Det, det, det är ett, ett manligt tänkande som kommer tillbaka som handlar om behovet av stolthet, integritet, sätta gränser mot andra. Jordan Peterson han har skrivit två självhjälpsböcker och det är hans viktigaste böcker kanske. och den första där så finns det ju tolv regler, jag tror att med är tolv, livsregler och det finns det även i den andra förresten. Men i den första då så är, heter ju den första regeln, den lyder så här ”Stå rak i ryggen och skjut bak axlarna”. Det är hans mest grundläggande livsråd till människor och det handlar ju om att vara stolt, tillåta sig att existera. Att, att bygga stolthet och integritet för att kunna existera i en kaotisk värld. Och därefter så ska man liksom kunna upprätta gränser, upprätta integritet och sedan också interagera med andra. Alltså ett helt annat perspektiv än det här feminiserade, vänsterliberala perspektivet för vilket, i vilket allt handlar om öppenhet, och jämlikhet, och förståelse och tolerans som har blivit mer tydlig. Och där jag skulle säga att piken var kanske Donald Trump. Egentligen. Och han har inspirerat andra, andra politiker. Så. Mm. Mm. Ja, det är det rent politiska. Men Donald Trump kan ju komma tillbaka. Så att Det får vi ju se. Historien har ju inte tagit slut än. Och, ehm, vi hörde här ungdomarna som pratade från Linköping. talade om sina utmaningar som de kan möta i dejtinglivet till exempel. Men Är det ett problem att unga män och kvinnor rör sig ideologiskt åt olika håll? Svar ja, det är ett jättestort problem. Det är också ett jättestort problem att det är så svårt att hålla ihop äktenskap och förhållanden idag i det moderna samhället. Av olika anledningar som jag inte har tid eller ork att gå in på. Det ser inte bra ut faktiskt. Och Där finns det ju olika, apropå den här Manosfere, de, de, de pratade ju förut om Jordan Peterson här och Andrew Tate. Och Om vi tar helt kort vad de står för, så är det så att Jordan Peterson han är en tradcon, traditional conservative. Han säger ju, gift dig, skaffa, ett, äh, gift dig, skaffa en fru eller en man och var trogen hela ditt liv, du har allt att vinna på det. Medan då det finns andra som säger, och de behöver inte heta Andrew Tate, utan det kan vara människor som har gift sig och som har ganska bitra erfarenheter av det. De säger alltså till unga män idag, vad du än gör, gifta inte. Du har i princip ingenting att vinna på det, men allt att förlora. Det finns faktiskt många som säger det idag till unga män. Och ja, det kan diskuteras. Vad kan man säga om det? Men det? Det behöver inte vara ett problem i sig. Eh, antagonism och politiska olikheter är en del av demokratin. Och det, är en del ja. och det är också ganska bra att synliggöra olika typer av ideologier och åsikter. Bra sagt. Dilemmat här är ju att det riskerar att bli, och till stor del är två olika världsbilder och, som har väldigt svårt att prata med varandra. Så. Och att det finns så mycket starka känslor. Jag menar Allt det agg och hat skulle jag säga som finns mot Sverigedemokrater, till exempel från många eh, PK-människor i Sverige, och det är ofta då kvinnor det märks och syns då också eventuellt i dejtinglivet. Eh, så att det, det kan bli svårt. Till det då skulle man väl säga också att den här, det är långt ifrån alla som röstar så här som tycker så, men i den här manosfären och i den yttersta höjden Ja, det sa man. manosfären, ja. The manosphere sa jag på engelska förut. ...så är man ofta ganska kritisk till kvinnors rättigheter, till hbtq-rättigheter och liknande. Och det i sig kan vara en utmaning och underminera demokratin. Mm. Ja, underminera demokratin är svårt att Det beror på vad man menar. Demokrati i vid bemärkelse, om man skulle vara emot kvinnlig rösträtt och så vidare. Men det är sant att det finns en skarp kritik mot vad man anser vara kvin kvinnosamhället idag från tongivande många män på nätet, Framförallt i USA naturligtvis. Det, det finns faktiskt Det har inte kommit till Sverige än riktigt. Det har faktiskt inte det. Men en del unga män sitter ju naturligtvis och tittar på det här på nätet. Men jag tror inte att det är så många som känner till det där. Mm. Lukas sen. stort tack för att du kom till Agenda tack. ikväll. Mm, tack, Lukas eh, Ja, jag, Det var en hel del intressanta saker där, faktiskt. Eh, vad jag hade hört innan då, det var ju att man kritiserade den här professorn, här, Lukas Gottsen väldigt mycket. Jag tycker inte att det var så farligt. Jag tycker att han sa en del rimliga saker där. Visst, man, man får ju korrigera perspektiven lite grann. Då. Vad jag stör mig mest på, eller jag stör mig inte för det är bara roligt, man är ju så van, det är ju hela perspektivet. Vi ska inte missa det stora här. Tappa inte bort det som är så självklart, så uppenbart, så att vi inte ser det. Det är lätt att göra det. Det är ofta så att det som är det mest uppenbara, det ser man inte bara för att det är så uppenbart. Och vad är det som är uppenbart här? Jo, att det är män som är problemet. Det är så man väljer att, eh, att åskådliggöra det här. Man talar inte om varför kvinnor röstar vänster. Det är inget problem. Det är inget problem. Det är ingenting som man behöver förstå, verkar det som. Det är ingenting som man behöver hänvisa till några liksom, intellektuella tongivande personer på nätet. Man behöver inte tala om arbetsmarknaden eller att människor är rädda eller arbetslöshet och så vidare för att förklara detta märkliga att kvinnor röstar vänster. Vad konstigt, eller hur? Mm. Och Det här ser vi kanske inte för att vi alla är så vana att leva i en kvinno präglad svensk offentlighet. Det är, jag tror faktiskt att det är så. Jag tror att det är rimligt att säga så. Och att det här programmet då blir en illustration av det problem som man försöker förstå. Nämligen att det offentliga moderna västerländska samhället inte bara har en balans mellan män och kvinnor, utan faktiskt har blivit, ur vissa perspektiv, präglat mer av det kvinnliga än det manliga. Och det är det som allt fler män börjar se. Fler män börjar formulera det och fler män börjar tillåta sig att protestera. Och börja förstå att det behöver kanske inte vara så här. Och på en mängd olika plan, på det politiska, även på det personliga när det gäller kärlek och äktenskap och så vidare. Alltså, man behöver faktiskt inte gifta sig om man är en ung man. Det finns andra sätt att leva, andra sätt att förhålla sig till kvinnor och till kärlek. Och här kan allting hända i framtiden alltså. Ingen vet hur det här ska sluta. Jätteviktigt, jätteintressant ämne. Vad vi ska ta med oss är kanske ändå att när svensk public service ska ta upp det här ämnet då gör man det ur ett kvinnligt perspektiv. Man tar det kvinnliga för det självklara och man tar in en forskare vars perspektiv också i någon mening framförallt rimmar med de här kvinnliga perspektiven och som studerar det manliga, problematiserar det manliga snarare än att man problematiserar det kvinnliga. Men men, det finns det andra som gör. Så ut på nätet och spana. Och känner ni inte till det så googla på Manosphere och kolla lite på Youtube, på, exempelvis på Rollo Tomasi och An ear for men och andra roliga sidor så ska ni få höra ett och annat vad de tycker om det moderna kvinnliga kvinnodominerade samhället. Ha det så bra!